Xperia X1 är den första Windows Mobile-telefonen från Sony Ericsson. Varför har ni valt det operativsystemet? Att vi har valt Windows Mobile just för den här produkten beror på många saker. Vi försöker hela tiden bygga våra produkter på de bästa plattformar som finns. Just Xperia X1 är tänkt för en målgrupp som vill ha full funktionalitet inom multimedia, underhållning, arbete. Och där finns det en målgrupp som ser Windows som ett starkt koppling just till PC-världen med Word och Excel och den typen av kopplingar. Som du har sett i en del bilder och filmer här så kommer den då ha ett unikt gränssnitt från oss på Sony Ericsson där du har tillgång till paneler som du navigerar emellan på skärmen. Antingen i horisontellt eller vertikalt läge förstås. Pekskärmen kan du förstås styra med penna eller med fingrarna direkt på den. Men sen har vi också en knapp till höger eller ner till beroende på hur man håller den. Som dels är en styrknapp med fyra lägen. Men också går att scrolla över med tummen. Antingen i horisontellt eller vertikalt. Vad kommer den att kosta? Det har vi inte heller annonserat någon exakt siffra runt, men givetvis med tanke på funktionalitet och målgrupp så kommer den att ligga bland våra högre prissatta modeller.